hoppas på en fin start för Kent. Kan vi be om ett kast över 82-83 meter i första, så är det tacknämligt. Ja, det där är ganska bra det, och precis vad jag ville ha. Det är 83 meter. Kanske hörde vad jag sa. Och så fixade han det på det där viset. 83-28 i första kastet för Eldebrink. Det tycker jag var en bra start för hans del.